Radioteatern ger Dorian Grays porträtt av Oscar Wilde. Serie för radio i 8 delar av Anders Karlberg. 7:e delen. Tillbaka till naturen. Detta har hänt. Mr. Gray har inte varit så lik på sista tiden. Vi måste muntra upp honom. Alltså, supé i afton. Och William? Milady. Jag tror vi inviterar Lord Henry också. Aha, det var så sant. Vi har ju gäster i huset. Men varför inte? Så mycket bättre behöver jag mina små raringar. Fly än illa fäkta, som min gamle mak alltid sa. Ja, ett passande ordspråk för en general, Lady Narborough. Slå er ner, mina båda slätrakade gossar. Här finns drycker och cigaretter. Räck mig sifonen, Dorian. Varsågod. Tack. Förfärligt. Det har pågått i 3 dagar och hon har hotat mig en hel vecka. Ja, jag tycker det är hänsynslöst av henne. Bara kom och slå sig ner med familj, hus, jungfrur och hela konkarongen. Maken är om möjligt tråkigare än hon själv. Ja, jag hälsar ju på dem varenda sommar på väg hem från Homburg. En gammal dam som jag kan ju behöva en nypa frisk luft emellanåt. Och förresten livar jag upp dem, åtskilligt. Tack lilla Harry. Ni kan inte tänka er en sån tillvaro de för där nere. Det rena, oförfalskade lantlivet. De stiger upp tidigt för att de har så mycket att göra. Och de lägger sig tidigt för att de har så lite att tala om. Det har inte förekommit någon skandal i trakten sedan drottning Elisabeths dagar. Så alla somnar direkt efter middagen. Ja, nu förstår ni kanske varför ingen av er blev placerad bredvid min dotter. Ni slapp. Men musiken till desserten undgår ingen. Och det är det värsta. Att hon ska plåga mina små rara, oskyldiga barnbarn med musiklektioner. I min familj har vi alltid varit fullständigt omusikaliska. Narborough själv hörde inte skillnaden på en pistol och en kanon. Det var förresten därför han inte hade vett att fly, utan kommenderade anfall vid El Hassan Bey, som allmänt ansågs vara kulmen på hans lysande militära bana. Ja, min dotter är själv ett levande exempel på familjetraditionerna. Annars skulle hon ju aldrig plåga omgivningen med sina små telningar smalträterande av instrumenten. Stänger någon dörren? Ja. Tack. Ja, det är stackars små. Tänk att jag funderar ibland på att kidnappa dem så att de hinner få lite osundare vanor innan det är för sent. Dorian, hur står det till? Jag tror han är förälskad. Och han är rädd att tala om det för mig, eftersom han misstänker att jag kunde bli svartsjuk. Han har rätt, jag blir svartsjuk. Kära Lady Narborough, jag har inte varit förälskad på en hel vecka. Nej, inte sedan Madame de Ferrol lämnade London. Hur kan ni kara bli kära i den kvinnan? Det förstår jag inte. Ja, men det är helt enkelt för att hon minns er när ni var liten flicka, Lady Narborough. Ja, men inte bara därför. Hon är verkligen en underbar kvinna och så full av överraskningar. Ta bara hennes begåvning för familjeidyller. Den är rent förbluffande. När hennes tredje man dog så blev hennes hår alldeles gyllenblont av sorg. Åh, en högst romantisk tolkning. Men säg mig, hennes tredje man... Ni menar väl inte att Ferrol är den fjärde? Jag frågar Dorian. Han hör till hennes intimare krets. Är det sant, Dorian? Min vän? Ursäkta. Visst, det är sant. Jag frågar om hon liksom Margareta av Navarra bar deras balsamerade hjärtan hängande och dinglande vid skärpet. Nej, sa hon. Därför att ingen av dem hade något hjärta. 4 män! Fin du siècle. Fin du globe! Det vore så väl. Åh, snälla Dorian, säg inte att ni har förbrukat livet. När en man säger så vet man att livet har förbrukat honom. Här är en mycket dålig människa. Och jag önskar ibland att jag själv hade varit det. Men ni är ju som skapad för att vara god. Ni ser så god ut. Jag måste skaffa er en söt liten fru. Säg Harry, tycker inte du också att Dorian borde gifta sig? Ja, det säger jag till honom varje dag, Lady Narborough. Ja, men då ska vi se ut ett passande parti åt honom. Men vi får inte förhasta oss. Ni måste båda bli lyckliga. Ja, en man kan bli lycklig med vilken kvinna som helst, förutsatt att han inte älskar henne. Harry,
Det förvånar mig inte det minsta att folk anser dig vara elak. Ja, så gör de. Men det är ju hemskt att folk springer omkring och säger saker bakom ens rygg som är alldeles sanna. Åh, vilken härlig cyniker du är, Harry. Hörrni, ni måste snart komma och äta middag med mig igen, båda två. Ni är så nyttiga för mina nerver. Ja. Mycket bättre än de medel som Sir Andrew skriver ut åt mig. Jaha, nej, nu kan jag väl dessvärre inte gömma mig längre. Om jag inte tar fel så är det lilla Agnes tur att kasta sig över Robert Schumann. Det är lilla Agnes. Bättre, min man? Jag mår utmärkt, Harry. Jag är trött, det är allt. Du var så förtjusande igår kväll. Min kusin är alldeles betagen i dig. Fy skäms, Dorian. Vet du vad? Hon sa att hon var bjuden till Selby. Hon har lovat komma den 20:e. Medförande hertigen. Mm, se där. Vilka blir det med då? Alla. Apropå det, du försvann så tidigt igår kväll. Vad hade du för dig egentligen? Ett hemligt rendezvous eller bara gamla trygga, tråkiga klubben? Just det. Eller rättare sagt, nej, jag minns faktiskt inte vad jag gjorde. Drev omkring bara. Jaha, vad är det här för inkvisition? Du ska alltid ha reda på vad man gör. Jag vill helst glömma vad jag gör. Jag kom hem klockan 2:30 om du vill veta den exakta tiden. Jag hade glömt nyckeln som min betjänt var tvungen att öppna. Det är därför jag kommer ihåg det. Tyckte det var pinsamt helt enkelt om du vill veta det. Är det någonting mer du vill veta? Min kära vän, du är dig inte lik. Vad är det som har hänt? Ja, men kom nu hit till mig. Här. Så. Jag ska berätta allt för dig. Är du verkligen säker på det, min vän? Jag måste. Det började redan... Mormor hälsar att kaffet är serverat i vinterträdgården. Tack, min lilla vän. Ja, hälsa mormor att vi kommer om en liten stund. Ja, hälsa mormor det. Ja, det ska jag göra. Mm. Bryr inte om mig, Harry. Jag är bara lite ur gängorna. Gå ut till de andra. För min del tror jag att en god natts sömn skulle göra susen. Framför min ursäkt till Lady Nabru. Som du vill. Och imorgon hoppas jag få se dig på te. Den lilla hertiginnan kommer. Ja, jag ska försöka. Annars, Selby nästa vecka. Min kvinna vred sin kropp som ormen över glöd och lät korsettens fjädrar knåda sina bröst. Förföriskt nådde mig ur munnen lika röd som smultron hennes milda, myskindränkta röst. Min läpp är fuktigt varm. Jag vet hur man bedårar och hur i bäddens djup er medvetenhet dör. Jag torkar på min barm den stolta alla tårar och lockar åldringar att le som småbarn gör. Jag är för alla dem som sett mig naken värd långt mer än måne, sol och stjärnor utan namn. I vällust, min vän, är jag så vis och lärd när hänfördan i kvävs i djupet av min famn eller åt tänders bett jag lämnar ut min byst gracil och svällande och kättjefull och svag. Att även änglarna som på min bädja kysst med glädje säger ja till evigt helvets kval. När så ur mina ben hon sugit märg och must och trånande jag drogs mot henne att till svar ge åt en älskad mun min lidelse och lust såg jag blott ett kärl till bredden fyllt med var. Jag slöt mitt ögonlock, skakad av skräck och yr. Och när jag uppslog det på nytt mot soldränkt dag låg vid min sida ej den mäktiga vampyr som druckit allt mitt blod i njutningsrika drag. Men en förvirrad hög,
Fragment av ett skelett som darrade och kved. Likt väderflöjlars gnissel eller som krogens skylt när den på stången lätt i vinternatten svängs av kalla vindars gissel. Fortare, jag har bråttom. Jag sa om en timme, sir. Får du sova en till? Fortfarande en timme, sir. Sir, sir. Är vi på rätt väg? Det är ju mörkt som i ett sotararsel. Tog du vänster vid tegelbruket? Idiot, där är du ju, alltså tog du till höger. Vadå? Eldkvastarna, är du blind? Skorstenarna, de spyr ju eld. Jag kör tillbaka sen vänster. Undan! Undan! Stanna! Han tror att han har fått rena den på oss. Ja, jag bett att få bli upplyst om den här saken. Ursäkta, jag har bett tusen gånger om ursäkt. Ursäkta. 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 Fort. Jag trodde du hade lämnat England. Darlington har lagt sig. Lagt sig. Stämningen. Stämningen. Bror. Bror. George. Betalade checken. George vill inte heller veta av mig. Ingen. Mig gör ingenting. Så länge man har det här behöver man inga bröder. Och vän. Jag har haft en vän för mycket. Jag måste ha någonting att dricka. Kom. Kunde hon bli min älskade flicka? Hora.
Hur många var ni? Jag minns hur det kändes att ligga med kvinnor. Som att äta kokt fårkö. Adrian, jag lovar mig att du skriver om det är någonting du behöver. Två små pojkar. Bara 12 år, inte ett hårstrå där nere. För gott skulle tala lite till mig. Vad vill du? Pengar? Nej. Och sen tiger du din glappkäftade hona. Känner ni vad luften blir lätt att andas? Nu är det bara tjock av rök och svett. Där går satan själv. Vad sa du? Se om det där. Du kanske hellre vill att man kallar dig... Ja, vadå? Prinsen. Hör du? Det här var ju lite känsligt. Vad sa du? Prinsen? Vem är ni? Vad vill ni? Pengar? Håll käft! In i prånget här! Backa! Ni galen, vad har jag gjort er? Det var du som dödade Ellen. Min syster Ellen. Hon begick självmord, ja. Men varför? För att du förstörde hennes liv. I åratal har jag sökt efter dig. Jag hade inga spår. Bara en enda ledtråd. Det smeknamn hon gav dig. Prinsen. I natt fick jag höra det igen. Och i natt ska du dö. Ellen, jag har aldrig känt honom med det namnet. Ni är galen. På knä! Du får en minut på dig att be till Gud och ångra ditt förspillda liv. I gryningen går jag ombord på en indienfarare. Dessförinnan vill jag vara klar med det här jobbet. En minut. Vänta. Hur länge sedan är din syster dog? 18 år. 18 år. Som om det skulle spela någon roll. Jag svor att hämnas henne redan då. 18 år. Nu har du skrattat för sista gången. Stoppa undan den där. Låt mig gå fram till lyktan så ni kan se mitt ansikte. Nej, vad är det nu för trick? En sista chans. Okay. Vänd dig om. Långsamt. Inga händer i fickorna. Så. Gå ut på trottoaren. Sakta. Gå mot lyktan. Ja, vänd dig om. Herregud. Herregud, jag var nära att mörda er. Jag var nära att begå ett brott, det mest fasansfulla man kan begå. Ja. Tänk på det nästa gång ni vill ta hem den egna händer. Förlåt mig, sir. Jag tog fel. Ett förfluget ord i den där förbannade hålan. Ja, gå hem med er nu. Ja. Och revolven den kastar ni från bron där borta. Ja. Godnatt och sov gott. Godnatt. Ja, herregud. En gentleman. Ja. Ibland har man tur. Varför knäckte du inte den jäveln? Jag förstod nog att du sprang efter honom. Oh, din dåre, du skulle ha knäppt honom. Han har massor av pengar, han är ett as. Han är inte den man jag söker. Jag vill inte ha någons pengar, jag vill ha någons liv. Den jag söker måste vara minst 40 år. Det här var ju inte stort mer än en pojke. Gudskelov att jag inte fick oskyldigt blod på händerna. Pojke, den där. Det är snart 20 år sedan han fick in mig på den här banan. Nej, du ljuger. Han såg likadan ut då som nu. Det gör inte jag precis. Men om du kommer med mig så ska du... Jag saknar! Jaha, vad talar ni om?
Jag hoppas vår värd har berättat för er om planen. Dorian, du döljer någonting för oss. Har du en plan? En plan? Ja, då är hertiginnan bättre underrättad än själv. Kära du, Lord Henry har en plan, inte Dorian. Dorian har aldrig haft någon plan. Det har alltid varit hans plan. Ack, Lady Narborough, den repliken hade verkligen legat bra i min mun. Ja, men det kommer den att göra, Harry, tro mig. Tänk så skönt att ibland få dra sig tillbaka till naturen. Att få lyssna till fåglarnas kvitter och insupa blommornas aromatiska dofter i Mr. Greys orangeri här på Selby. Ja, inte sant. För min del har jag alltid ansett att den så kallade naturliga naturen är gravt överskattad. Inte bara överskattad. Den är överdriven, pockande, för att inte säga skamlös i sin naturlighet. Harry, berätta nu för oss om din plan. Ja, jag vill helt enkelt döpa om allting. Briljant, eller hur? Men jag vill inte bli omdöpt, Harry. Jag är så nöjd med mitt namn och vad jag vet har Dorian aldrig klagat på sitt. Ja, men kära kusin, jag vill inte ändra på något av dem. De är båda fullkomliga. Jag tänkte närmast på blommor. Igår bröt jag en orkidé för mitt knapphål. Den hade underbara fläckar, 7 stycken, 7 som dödssynderna. Utan att reflektera närmare på saken så frågade jag trädgårdsmästaren vad blomman hette. Och han svarade att den var ett vackert exemplar av Robinsoniana eller något annat lika fult. Ja, det är sorgligt men sant, men vi har totalt förlorat förmågan att ge vackra namn och ting. Ja, men namnet är ju allt. Jag tvistar aldrig om fakta. Min enda strid rör sig om ord. Därför hatar jag all realism i litteraturen. Den människa som kallar en spade en spade skulle dömas och gräva med den. Ja, det är det enda han duger till. Vad ska vi då ge dig för namn, Harry? Lord Henry döper jag till Kung Paradox. Förträffligt, Mr. Grey. Ja, jag betackar mig. Det är en allt för stor ära för en ringa man som jag. Kungliga utnämningar kan man inte avsäga sig. Kusin Gladys vill alltså att jag ska försvara min tron. Varsågod. Jag skänker dig morgondagens sanningar. Jag föredrar dagens lögner. Du avväpnar mig, Gladys. Jag berövar dig din sköld, Harry, inte din lans. Den svingar jag aldrig mot skönheten. Det är ditt stora misstag, Harry, tro mig. Du värderar skönheten allt för högt. Ja, jag medger att jag anser att det är bättre att vara vacker än att vara god. Men ingen är mer villig än jag att erkänna att det är bättre att vara god än att vara ful. Du har blivit en gammal skeptiker, Harry. Nu gör du mig orolig. Skepticismen är början till tro. Vad är du då? Att förklara är att begränsa. Ge mig en ledtråd. Trådar är sköra, de brister så lätt. Sen går du vilse i labyrinten. Det gör mig förvirrad, Harry. Vi talar om någonting annat. Men om vad då? Den falska människan. Vår värld här är ett angenämt samtalsämne. Är det sant, som du viskas om i Mr. Grey, att ni en gång av en ung kvinna döptes till prinsen? Tyvärr, hertiginnan, det riktigt måste jag dementera. Det hade annars kunnat kasta en intressant skugga över mitt förflutna. En skugga? Varför inte ett skimmer? Ja, varför inte? Sakta i backarna, nu börjar vi närma oss avdelningen känn dig själv och där är det lika fult som farligt. För egen del så blir jag alltid lika beklämd när jag någon gång råkar titta in där. Hur så? Oh, bravo, kära kusin. Snart har farbror Harry inte mer att lära ut. Jag gav min formulering just den där lite svävande torsen för att någon skulle ställa den frågan. Och då skulle jag svara till exempel för att jag känner mig som en författare med en lovande framtid bakom mig. Jag må då säga, Harry. Vad jag vet har du inte givit ut en rad av trycket. Nej, just det. Nu kastar hon sina lystna blickar på min Dorian. Jag står inte ut. Jag avlägsnar mig. Vad ser Mr. Grey när han ser in i sig själv? Om jag hade Dorians yttre så skulle jag vara fullt nöjd med att se mig i spegeln. Jag tror att när Mr. Grey ser in i sig själv så finner han ingenting speciellt att fästa blicken vid utan låter den passera tvärs igenom. Komma ut på andra sidan och där träffa någon annan. Det är han förresten inte ensam om bland män. Ta min egen man. Jag är övertygad om att hertigen gifte sig med mig av rent vetenskapligt intresse. Ja, ni känner ju alla till hans berömda fjärilsamling. Han såg mig som det bästa exemplaret av en viss art. Jag hoppas han inte spetsar dig på nålar i alla fall. Hertigen spetsar mig inte. Det gör min kammarjungfru istället när hon är arg på mig. Ja, men kan hon bli det? Arg på dig, Gladys? Vad kan du då ha gjort? Jag kan röra sig om rena struntsaker. Som att jag kommer hem 8:50 och säger att jag måste vara färdigklädd senast 8:30. Men det är ju oresonligt av henne. Ni borde ta henne i upptuktelse. Jag vågar inte. Jag är helt i hennes händer. Det är hon som komponerar alla mina hattar. Och hon gör dem av absolut ingenting. Alla vackra hattar är gjorda av ingenting. Precis som alla rykten, både de vackra och de fula. Bravo, Doria. Skymningen faller. Jag är så orolig. Jag får ingen frid i min själ förrän jag bytt om till middagen. Tillåt mig komponera en bukett orkidéer och pryda damens aftonklänning med. Jag är snart tillbaka. Jag har en liten orkidésäng här borta. Du flörtar ju helt öppet med honom. Ta dig i akt, han är mycket farlig. Vore han inte det blev det ingen drabbning.
Bränt barn älskar elden. Får du aldrig nog, lilla kusin? Jag är inte ens svedd. Ack, vore jag bara det. Mina fjärilsvingar är orörda. Du använder dem till allt utom flykt. Herregud. Vad står på, kusin? Vi måste gå och hjälpa Mr. Grey. Jag sa ju inte vilken färg det är på min klänning. Men kära Gladys, du måste naturligtvis välja klänning efter hans blommor. Det borde att kapitulera redan i första scenen. Men romantisk teater börjar alltid med en klimax. Jag måste ha reträtten fri. Kvinnor tillåts inte alltid ett fritt val, Gladys. Han dröjer. Nej! Men vad nu? Det är Dorian. Vänta! Dorian. Dorian, min vän. Här. Var är jag? Du är på Selby bland dina vänner. Vad hände? Jo, nu minns jag. Är jag säker här? Men du svimmade bara, det är alltsammans. Du är överansträngd. Jag menar, som du har legat i på sista tiden, men jag gör ingenting. Upp med hakan nu, gamle gosse. Du låter din bekänt bädda ner dig. Jag övertar värdskapet ikväll. Jag dinerar heller med er. Jag törs inte vara ensam. Han gick upp på sitt rum och klädde om sig. Under middagen ådagalade han en vild, hänsynslös uppsluppenhet. Men emellanåt ryste han när han erinrade sig hur han sett James Vanes ansikte pressat som en vit duk mot detta drivhusets fönster. Radioteatern gav Dorian Grays porträtt av Oscar Wilde efter Nils Selanders översättning. Sjunde delen. I rollerna: Dorian Gray, Pontus Plänge, Lord Henry, Stefan Ekman, James Vane, Hämnaren, Peter Andersson, Adrian, En vän från förr, Johan Paulsen, Lady Narborough, Margareta Byström, den unga hertiginnan, Anna Björk, kusken, Mikael Reuterberg, horan i opiumhålan, Eva-Lena Björkman, ett barn, Emil Niklasson, och bekänten, Anders Andersson. Som spelande barn på violin och flygel hörde vi Lars Indebeto. Dikten av Charles Baudelaire var översatt av Ingvar Björkesson. Tekniker Leif Bjärnling, inspicient Bisse Svalberg, producent Erik Nybleus, dramatisering och regi Anders Karlberg.